Av naturen små tummar är ett tecken till mycket svag själ. Stora tummar däremot till en ovanlig kraft i viljan. Knän som är vår feta låter oss sluta till en svag dygd. Ett torrt och benhårt knä däremot till kraft, verksamhet och flit. Krokiga knän och ben ska man sällan finna hos personer begåvade med mod och snille, men däremot hos fega och inskränkta människor. Människokännaren, en av alla dessa bisarra böcker. Läsning av bisarra böcker kan ge bisarr kunskap som kan verka känslig för stötande personer.